Wish on me. Ja, den är till dig. Jag vet inte vad vi har, den är till dig. Med lite bröstvis. Grattis på dagen, David. Ska du öppna den? Grattis, David. Ska du öppna ditt paket också, David? Men jag fick kort stämpel. Ja, men visst är det bra? Jag bara gråter när David får presenter. Pappa, jag vet redan hur man gör. Okej. Jag ställer inte Bra, David. David, titta! Jag fick ett sånt här hus, David. Ja. Magge, kom igen. Mamma, jag fick en små du får, ja, bra, David. Du klarar själv. Vilken tur du hade, Tobias. Mamma, jag fick tur att jag fick ett sånt här hus. Fatta. Får du ordning på det där, David? Ja. Tror du kan bryta in i det där paketet? Ja. Paketet är lika stort som David. Det var en sån där lastbil. David, var det en sån du ville ha? Ja. Var det? Ja, vad bra. Och titta vad jag fick, mamma. Ja, men titta, Tobias. Ja, bra, David. Mamma, jag fick ett hus. Är du glad, Tobias? Ja. Det är huset på farmor. Precis det jag ville ha. Men det är så bra. Mamma, titta. Då är det bara att bygga. Ska vi bygga Lego sen? Idag kan vi bygga det här. Ja, lite senare kanske. Ska jag hjälpa David att ta löst den kanske? Eller hur mycket den sitter fast? Vi slänger den innan den blåser bort. Absolut, David. Fotografen kanske ställer upp. Då kan jag fotografera.